På Axels naturbruksenhet i Brusaby i Kimito kan man studera till bland annat lantbrukare, skogsbrukare och djurskötare. Här jobbar också JHL-medlemmen Jenny Lindström. Hon har själv studerat här till djurtränare och senare fick hon jobb här som djurskötare. Nu är hon lärare för djurtränarna. Och här ser vi henne träna labradorretrievern Tinga. Som jag sa, så deras huvudsakliga uppgiften så är ju såklart att man ska plocka upp saken. Oj,